Det finns många kristna som är vargar i fårdräkt, alltså inte äkta kristna, som predikar det att helvetet inte är för evigt. Och det gör att folk slutar frukta Gud. Jag menar, jag skulle inte fruktat Gud om jag visste att jag bara skulle hamna i en eld och efter några sekunder, kanske max en minut, var borta för evigt och var inte existera mer. Det finns många som medvetet predikar det här. Den här lögnen, och de kommer hamna i helvetet. Sen finns det de kristna som faktiskt tror, som är så hjärntvättade av Satan och så, att de tror att helvetet inte finns. Anledningen är att för att de är själva rädda för att brinna i all evighet. Annars skulle de inte trott på den skiten, rent ut sagt. För att även fast jag vet att jag har stor risk att hamna i helvetet, så sitter ju inte jag här och säger till er att helvetet inte är för evigt. Jag menar, då får jag ännu mer blod på mina händer än vad jag redan har, för tro mig, det finns vissa som jag skulle predika till som jag inte har gjort ännu. Dör jag nu brinner jag i helvetet i all evighet. Innan kommer jag bli torterad av Satan och så, men och sen kommer jag stå framför den vita stora tronen. Och sen kommer jag bli nedkastad i eldsjön i all evighet. Men jag går inte in på den proceduren, för det har jag gjort i andra videos. Kanske gör det i framtiden igen. Men i vilket fall, jag måste skärpa mig när det gäller att följa Jesus så att jag kommer till himlen. Men jag vill säga till er som lär ut den här villoläran att helvetet inte är för evigt. Men innan jag gör det, så även fast jag säger i princip samma ord, så vill jag spela upp ett litet klipp ifrån en broder i Kristus. Bill heter han. Han är en amerikan, han bor i USA då givetvis. Så jag säger inte att alla amerikaner bor i USA, men lyssna på vad han säger. The people who are misleading people saying that hell is not real will be judged severely, and those people that they've led astray, their blood will be on their hands. Jag ska inte gå igenom alla verser i Bibeln som talar om helvetet, eller som inte nämner helvetet men som ändå menas helvetet. Jag kan ta upp ett sånt exempel först, men jag ska ta upp senare några andra exempel som tydligt visar att om man dör utan Jesus så kommer man plågas i all evighet. Även om det inte står helvetet så betyder många verser helvetet. Som Lukas evangeliet 13:3 säger Jesus: omvänd dig eller gå under. När han säger det, då menar han det att sluta synda, annars kommer du dö och hamna i helvetet. Det är vad han säger. Jag ska läsa upp några få verser som bevisar att helvetet är för evigt. Jesus säger i Matteus 25:46: ni som säger att helvetet inte är för evigt, hur kan ni förklara att det inte är för evigt efter jag säger vad Jesus säger i denna vers? Han säger: och dessa personer, det vill säga de orättfärdiga som inte följde honom, skall gå bort till evigt straff, men de rättfärdiga till evigt liv. Att brinna i en liten eld i några sekunder eller högst en minut och sen försvinna och inte existera mer. Kallar du det herr villolärare eller miss villolärare, det att det inte är ett evigt brinnande i en förtärande eld? När Jesus, som är Gud, själv säger evigt straff kommer de orättfärdiga få.
Det är bara en vers som bevisar hur mycket villolära ni lär ut. Johannes uppenbarelse 20:10 står det: och djävulen som hade bedragit dem kastades i sjön av eld och svavel, där också vilddjuret och den falske profeten är, och det skall plågas dag och natt i evigheternas evigheter. Hörde ni det? De kommer brinna i all evighet. Tror ni att det bara är den falska profeten och djävulen som kommer göra det, så tror ni fel. Johannes uppenbarelse 14:11. För er som undrar så är det uppenbarelseboken jag pratar om. Det är bara ett annat namn för det. Det står: röken från deras plåga stiger upp i evigheternas evigheter. De har ingen ro eller vila vare sig dag eller natt. Tänk på det. Så att, och i Lukas 13:28 säger Jesus om helvetet: där ska ni gråta och skära tänder när ni ser Abraham, Isak och Jakob och alla profeterna vara i Guds rike, medan ni själva är utdrivna. Jag får fråga till er som säger att helvetet inte är för evigt. Menar ni då att Jesus menar att man gråter och skär tänder, man är jätterädd i bara några sekunder och sen försvinner man i all evighet? Nej, man kommer göra det i all evighet om man dör utan Jesus. I Daniel 12:2 står det: det är många som sover i mullen ska vakna, några till evigt liv, andra till förakt och evig skam. Att bara försvinna när man efter man har dött utan Jesus i elden och inte existera mer. Kallar ni det evig skam? Det skulle ju vara några sekunders skam, kanske en minut högst eller något sånt. Djävulen har hjärntvättat er helt enkelt, så är det. Romarbrevet 2:6-8 står det: Gud ska ge var och en efter hans gärningar evigt liv åt dem som uthålligt gör det goda och söker härlighet, ära och odödlighet. Men vrede och dom åt dem som söker sitt eget och inte lyder sanningen utan orättfärdighet. Jag har hört från någon i en kommentar för bara igår eller och i förrgår. Den personen skrev då att den personen gav massa verser om att man dör i detta liv, att man inte existerar mer. Till exempel Romarbrevet 6:23: ty syndens lön är döden, men Guds gåva är evigt liv i Kristus Jesus vår Herre. I en annan vers i Bibeln står det att den andra döden är att brinna i all evighet i eldsjön. Den person som inte står skriven i livets bok kommer kastas i eldsjön. Och det är inte att man försvinner efter några sekunder, utan det är att man brinner i all evighet. Jag tar bara en vers till. Eller det är två verser. Markus 9:43 och 44. Jesus sa:
Om din hand förleder dig, så hugg av den. Det vill säga, om din hand syndar, gör så att du syndar, så hugg av den. Det är bättre för dig att gå in i livet, det vill säga i Guds rike, stympad, än att ha båda händerna kvar och komma till helvetet. Till elden som aldrig slocknar. Där deras mask inte dör och elden inte släcks. Elden slocknar aldrig, maskarna dör inte. Varför är du så hjärntvättad och tror att du kommer att försvinna? Ingen som Gud har skapat kommer försvinna, inte ens en liten fluga. Det är alla har evigt liv, alltså i himlen då eller i helvetet, och då kan man inte kalla det evigt liv givetvis, utan evig död. Men ni förstår poängen. Jag vill bara tala om till er att helvetet är för evigt. Hamnar du där kommer du brinna i all evighet. Och du som lär ut något annat och får folk att tro att det inte är för all evighet och slutar att frukta Gud och inte lyda honom på grund av att den personen inte är något inte orolig för att hamna där och sedan hamnar där på riktigt, du kommer stå till svars för det på domens dag. Tänk på det. Gud välsigne dig.